Okej. Okay. Ja, nu är du jättebra. Det är så det är. Välkomna, kliv på. Välkomna hit. Ulrik heter jag. Välkomna. Välkomna. Ja, det finns. Jag vill säga
Styrelsen för nationaldagen i Borås hälsar er alla hjärtligt välkomna till firandet av Sveriges nationaldag, så vitt traditionsenligt har inlett i Ramlaparken idag på morgonen och som vi nu fortsätter här i Stadsparken. Styrelsen är en förening som bildades 1941 och som har som sin främsta uppgift att varje år den 6 juni ordna ett högtidligt firande av Sveriges nationaldag. Vi har inlett nationaldagsfirandet här i Stadsparken med att hälsa den svenska flaggan som med sin blå färg på fälten och i sitt guldgula kors är en symbol för vår frihet, en symbol för Sverige och vår nationella samhörighet. Och vi önskar att dagens firande runt om i vårt land när man samlas kring den svenska flaggan blir en manifestation för en gemenskap med inslag av både högtid, tradition, glädje och fest. Designern med mera, får man säga, Minna Engström Hino. Välkommen upp. Wow, vilken underbar syn. Så mycket människor, fanor. Och jag får extra dubbelslag. Stort tack till bestyrelsen för nationaldagens firande att jag blev inbjuden att hålla årets högtidstal idag. Det är en stor ära att få stå här. Och varmt välkomna till Stadsparken allihopa. Den 6 juni är en särskild dag i svensk historia. 1523 är året då Gustav Vasas kröningsdag markerade Sverige som självständigt land. Flera grundlagar som betytt mycket för framväxten av dagens Sverige har skrivits under eller beslutats den 6 juni. Nationaldagen firas till minne av 1809 års regeringsform som gällde ända fram till 1974 års regeringsform. Samt dagen då Gustav Vasa valdes till Sveriges kung 1523. Vi lever i en demokrati och har levt i fred länge. Vi har mycket att vara stolta för i Sverige. En sån här dag välkomnar vi också nya medborgare på vår gemensamma dag den 6 juni. Varmt välkomna vill jag hälsa er som just fått sitt svenska medborgarskap. Jag tycker vi gör det med en applåd. Flagg
trädgård idag är, eller borde vara, vårt egna val om hur vi vill uppfattas. Vad tänker och känner vi när vi ser vår flagga? Vad tänker andra? Vi kan själva välja vad vi vill förmedla. För mig är ett lands flagga en del i att berätta om oss på ett enkelt, tydligt och visuellt sätt. Vad man står för. I dagens marknadsspråk är flaggan vår symbol och Sverige vårt varumärke. I textilbranschen pratar och arbetar vi mycket med symbolvärden och vi pratar om varumärken, identiteten, om hur vi vill uppfattas. Vi som medborgare och våra ledare kan välja vår berättelse om vad vår vackra svenska flagga och Sverige ska stå för. Min familj har många bilder som berättar om oss. Mina föräldrar är från Finland. Min man är från Sverige med ett franskt-belgiskt ursprung. Hans far är gift med en kvinna från Tjeckien. En av hennes söner är gifta med en brittiska. Min och min mans barn är båda svenskar och finländare. Vårt gudbarn är från Ryssland och bor numera i Stockholm. Vår äldsta son gifte sig i juli med en norska. När jag och min man köpte vårt första hus i Sverige så sa min mormor: Minna, nu äger du en bit svensk mark. Det var stort för henne att hennes barnbarn ägde mark i Sverige. Vi har många berättelser och många flaggor i familjen. Vi firar nationaldagar av kärlek till våra familjer och våra vänner. 14 juli firar vi med våra franska vänner och en baguette kanske. 4 juli med våra amerikanska vänner. 17 maj med vår nya norska familj. 10 december som är Finlands självständighetsdag. Och Finland fyller 100 år i år. Det kommer bli en fest. Ni som är här firar säkert andra nationaldagar precis som vi. Och 6 juni idag för Sverige, vårt land. Vår flagga är i mina ögon vackert blå och gul. Det gula är för mig varmt, öppet, vänligt, sommarängar, midsommarblomster och vårt ljus. Det blå är vår lätta, friska luft, vår himmel och klara vatten. Härliga, hälsosamma, kalla sommarbad. Eller jo, det har funnits varma bad också. Det är de somrarna vi minns. Vårt nordiska ljus är bryggan mellan det blå och det gula. Pratar vi om färgerna så hittar vi dem i färgcirkeln och då kallas de för komplementfärger. De är placerade mitt emot varandra i färgcirkeln. Komplementfärgerna har den fantastiska egenskapen att de förstärker varandra och gör varandra starkare och intensivare. Vårt gula vackra varma och blå vackra kalla speglar oss på många sätt och kompletterar oss bra. Men det gör också kanske att vi är svårtolkade. Vi har lite dubbelbudskap, men det är nog sådana vi är. Vi visar väldigt gärna upp vårt stilrena, vackra, enkla, ljusa formspråk. Men vi är också väldigt mycket färg, brokighet och kontraster. Vår fana speglar sitt folk väl. Komplementfärgerna, ni vet. Mitt emot varandra i färgcirkeln. Vi förstärker varandra. När det flaggas som idag känns det lite extra i bröstet. Det är med stolthet jag ser på Sveriges fana. Den är tydlig, kontrastrik och vacker. Det är vårt gemensamma. Det är vår symbol. Vi har en historia och en värdegrund som vi alla kan vara stolta över. Men jag tror envist att vi har våra bästa, starkaste och vackraste dagar framför oss. Och med dessa ord önskar jag er alla ett fint firande 6 juni
Och låt oss gemensamt fira Sverige med ett fyrfaldigt hurra. Länge leve Sverige och vår vackra fana. Det leve! Hurra! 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 Tack. Och en rejäl applåd. Ja, med det må i denna fanas häng bedrivas en framgångsrik verksamhet till gagn för bevarandet av de minnen och verksamheter som det tidigare regementet lämnar kvar. Vårda denna fana. Dolf Fors Dolf, domsektionen. Och de får fana nummer 219. Och appellen där är att denna fana ger inspiration till fortsatta framgångar och låt människor få uppleva kamratskap i idrottens värld. Vårda denna fana. Förläggargårdar Sjuhärad, fana nummer 220. Appellen är, må i denna fanas häng bedrivas en framgångsrik verksamhet i gang för bevarandet av hembygdens historia samt dess utveckling. Vårda denna fana. Vredareds IF. Och de får en flagga, flagga nummer 221. Appellen är, låt denna flagga ge inspiration till fortsatta framgångar och att människor får uppleva kamratskap och trygg gemenskap i idrottens värld. Båda denna flagga. Och sen har vi PRU samma organisation. Och det är fana nummer 222. Appellen är, må i denna fanas häng bedrivas en framgångsrik verksamhet till gagn för äldre personer i Borås. Båda denna fana. Många kan utnyttja. Men ska vi sjunga tillsammans nu? Är ni beredda? Jag sa, är ni beredda? Ja! Ja, det. Du ska inte tro mig i sommar ifall inte någon sätter fast. På sommar jag gör lite somrig för då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela kohan.
slutet, och slutet blir som vanligt att högvaktens musikkår från Weist, från Boy, avmarscherar härifrån. Yeah.